45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen är i rörelse. Det är klart för start. Lopp 2, ett treåringslopp. Och ur svängen cirka 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet inifrån ett San Donato 2 Ugali. Längre ut i banan även 7 Lots of Fun Sisu. 7 Lots of Fun Sisu tar hand om täten före 2 Ugali. Sedan ett San Donato 5 Orsei Boko. Ur den första svängen, det var galopplängden ner för 9 Day by Day Face. Ur den första svängen fram i andra spår 2 Ugali. Ledarskifte 2 Ugali tar över täten, kommer till 500 meter, kilometertiden 13,0. Först i andra spår blev det för 5 Orsei Boko. Andra utvändigt 3 Getting Rid Of, sedan i tredje ytter nummer 4 Mr. Garincha. Fjärde invändigt för 10 Time For Me To Fly, sedan i fjärde utvändigt 6 King Kong DK. Avslutar på inänd gör duon 8 Express Jean och 11 El Chapo. Där framme i täten 2 Galli med utvändiga 5 Orsei Boko. De kommer upp till varvet på en 18,0. I rygg på ledaren 7 Lots of Fun Sisu, andra utvändigt för 3 Getting Rid Of, sedan tredje invändigt för 1 San Donato. Där i tredje ytter nummer 4 Mr. Garincha, sedan längre ner andra spår 6 King Kong DK. 2 Galli uppvaktas av utvändiga 5 Orsei Boko när vi nu har 800 meter kvar till mål. Andra paret fortsatt 7 Lots of Fun Sisu, 3 Getting Rid Of. Stöter via tredje, det gör 6 King Kong DK, samtidigt som ledarparet kommer upp till 1500 meter på kilometertiden 17,2. 2 Ugali tar emot utvändiga 5 Orsei Boko när vi nu går in i slutsvängen. Liten lucka till tredje som är 3 Getting Rid Of där på innen 7 Lots of Fun Sisu. Men om strider fortsatta fram med 2 Ugali utvändiga 5 Orsei Boko. Med ett 20-tal meter till 3 Getting Rid Of strax inför upplopp. 2 Ugali invändigt utvändigt nummer 5 Orsei Boko. 2 Ugali utvändigt 5 Orsei Boko. De strider sida vid sida med hundringen till mål. 2 Ugali före 5 Orsei Boko som finns på utsidan. Men invändigt 2 Ugali. Told me.
Resultat ifrån lopp 2. Här segrar nummer 2 Ugali tillsammans med Björn Goop. 2 nummer 5 Orosei Boko Niklas Korfitzen och 3 nummer 3 Getting Rid of Peter Untersteiner. Ordningsföljden alltså 2 5 3. Ugali som är uppfödd av Günther Hels i Tyskland. Det är Yannick Desme i Belgien som äger Ugali. Björn Goop tränar och kör och segertiden är 15,1. Björn Goop, han får segern med Ugali alltså i hästens andra start, startade för en vecka sedan och verkar ha tagit det loppet på ett alldeles förträffligt bra sätt. Jag kommer Björn, får en fin blomsterkast. Vi går med ett stort grattis Björn. Tack så mycket. Ja, det känns som så att han var två i debuten, har gått en vecka sedan dess. Han måste ha tagit loppet på ett bra sätt. Ja, men det har han. Han spurtade ju jättebra. Fick ju lucka sent och i förra veckan just på Solvalla och spurtade jättebra och kände sig som inte något trött efter loppet. Så att då passar vi på att anmäla hit. Mm. Och så var det ett häftigt race från sidan och se sista varvet där. Ni fick ganska hårt tryck. Ja, det var ju rejäl körning där sista varvet faktiskt så mycket det gick. Så att det var en tuff duell. Men han är duktig tycker jag, Galli. Han är lite mer stark än han är snabb än så länge. Så det kommer snabbheten också. Men speeden hade han ju. Det går 11 sista 5. Ja, precis. Han blir duktigare och duktigare på det. En häst för framtiden verkar du i alla fall, va? Ja, det tycker jag. Jag tycker han är jättefin. Jag har väntat med honom ganska så länge innan jag debuterade honom. Så att, han har känts fin länge. Och det, en fin liten trevlig häst. Härligt. En spännande framtid väntar. Och en härlig kväll för dig, Björn. Stort grattis till en fin början. Tack så jättemycket. Björn Goop, han vinner med Ugali alltså. Ägd i Belgien, uppförd i Tyskland. Så riktigt internationellt. Och så Björn då, som har hela världen som